Du vann Birken i fjor. Vad kan du göra för att repetera det i år också? Ja, du, det är det att åka fort då. Just nu är jag faktiskt lite små förkyld, så jag är lite osäker på formen. Mm. Nej, men Birkebein är ett jättespeciellt lopp och det gäller att vara i väldigt bra slag om man ska överhuvudtaget hänga med första stigningen. Mm. Det blir egentligen mer, det kanske en traditionell, passar de traditionella åkarna lite bättre egentligen med de där tunga kuperingarna. Mm. Men det är klart, det är i riktigt bra slag och allt funkar då. Kan det väl funka. Mm. Men det är klart, nu ser det lite mörkt ut kanske för min del. Har du förberett dig bra i år? Ja, det tycker jag absolut. Jag har gjort det. Jag har tränat bra hela sommaren och hösten. Det funkar bra med team och allt sånt känns bra. Men som sagt, nu är det mer då. Jag försöker krya på vasen, den lilla som har brytit ut där. Vem är dina största konkurrenter i år? Största konkurrenten tror jag nog faktiskt är kanske min teamkamrat Anders Oakland. Han åker alltid bra där, varit på ballen många gånger och vunnit. Reshack också brukar åka bra där. Jag tror Tunnel kan åka bra. Han är i bra form, han var tvåa på Vasaloppet och sen var tvåa i Engadin helgen. Så att, ja, det är väl de kanske som jag ser som de största rivalerna nästan. Vad tycker du om Birken när du tänker på andra lopp som Marcialonga och Vasaloppet? Och vilka långlopp tycker du var svårast? Ja, för mig personligen är ju, alltså Birken är helt annorlunda lopp på kuperingen om man tänker på det. Mm. De andra är ganska platt. Birken är väldigt kuperad. Ja. Så det är, ja, det gäller liksom att vara med på de tunga, framförallt första tunga stigningen på Birkeberg när man ska vara med där. Sen kan det ju också skilja mycket före på Birkebeinen, vilket gör det svårt ibland. Mm. För då kan det vara blött nere i Sjusjö eller nere i Lillehammer. Det kan vara kall drivsnö på fjället och det kan vara i princip blött i starten också. Och det gör det ju kanske lite svårare just med vallningen också på Birkebeinen jämfört med långloppen. Så det är väl lite mer små marginaler och med just vallning och så vidare. Men loppet i sig, alla lopp är egentligen ganska speciellt. Birkebein har ju sin tjusning och Marsalonga sin och Vasaloppet sin. Så att, de flesta långlopp har ju liksom sin tjusning på något vis. Ja. Vilken taktik har du och ditt lag i år? Ja, taktiken är ju att försöka vara högt upp allihop. Det är ju det är svårt att säga egentligen taktik på långlopp så dagarna innan utan. Det får man säga ganska mycket beroende på det, så att säga, mycket faktorer som spelar in på långlopp. Det gäller bra skidor, det gäller att alla är i form och sådana saker. Men det är klart att vi ska försöka utnyttja att vi är team och försöka hjälpa varandra så mycket som det går. Mm. Och det är klart, är vi så pass stark så att två eller tre kommer loss, då kommer vi köra på och hjälpa varandra allt vad vi kan. Mm. Men det är klart, det är huvudsaken om det är första målet. exakt hur man ska bete sig, det är svårt att veta där innan det blir. I Birken är det långa hårda backar, flata sträckor och tuffa utförkörningar. Måste man vara en mer komplett långrenslöpare för att vinna Birken i förhållande till Vasaloppet med en flatare sträcka? Ja, det är egentligen, måste kanske vara lite bättre på Birkebeinen. Det är väl ha lite mer syreupptag och lite mer egenskap som egentligen traditionell åkare har. Vasalopp och Marsalonga blir mer i överkroppsarbete. Här blir det ju, använder du benen ganska mycket, så att det är klart att det tjänar på om du är mer komplett löpare kanske på Birkebein än vad du gör på Vasalopp och Mars egentligen. Vad är din starkaste sida som längdåkare? Min starkaste sida är nog att jag är väldigt uthåll och aldrig i princip går in i väggen eller undviker alltid, jag har aldrig fått kramp exempelvis och sådana saker. Jag kan ligga nära mitt max under lång tid. Det är kanske min största styrka. Sen är jag väldigt duktig på, stakan. Jag har väl alltid försökt och är egentligen alltid varit bra på, men framförallt om jag går tillbaka och kollar på min karriär så är det
alltid de längre loppen som man får funka bäst med. Mm. Så det är jag uthålligheten kanske, måste jag säga kort. Vad tycker du om Birkebeinerrennet som arrangemang? Birkebeinerrennet tycker jag är väldigt bra arrangerat. Det är ganska svårt och det gör väl lite svårare på Birkebeinerrennet att det är så mycket fjäll och så vidare. Så man måste över och transportera. Så, men jag tycker arrangemang är väldigt, väldigt bra. Mm. Absolut. Har klaga på det här. Har du några råd till ungdomar som vill bli långloppsåkare? Ja, rådet det är väl i så fall och alltså det går ju lite mer mot ja, alltså det blir ju mer och mer stalkning egentligen, så att överkroppsarbete är ju otroligt viktigt. Mm. Sen så vad har man med för råd? Alltså en bra spurt är aldrig fel att ha, alltså, så att det gäller att vara ganska komplett och som skidåkare ändå. Man måste både ha fart och vitalitet och den kombinationen kan vara svår för vissa personer. Mm. Men som sagt, att klara av fartändringar och lära sig sådana bitar, det tror jag kommer vara väldigt, väldigt viktigt både på långlopp och traditionell åkning framöver. Jag tror att det kommer bli mer teamkörning och att man kanske hjälper varann och att det blir mer olika fart under loppen än vad det kanske är nu. Mm. Så sådana saker skulle man kanske kunna träna på i lite tidigare ålder än vad vi har kunnat gjort. Som är en gammal gubbe. Ja. Vi läser på din hemsida att din favoritdrycka är hemmagjort bubbelvatten. Är det det som är hemligheten bakom din success? Ja, det tror jag inte, men och andra fina är alltid dricka och kost och alla små bitar är ju väldigt viktiga för att man ska lyckas. Mm. Det går inte att vara slarva med någonting egentligen. Mm. Men jag tror inte bubbelvatten är kanske AO, men en liten del av det i alla fall där. Men tack för att vi fick intervjua dig, så lycka till också. Ja, tack.